plats för bara grabbar, dit fick ingen annan gå. Ibland kom Rickards pappa dit ändå. Han hade flytt från Rickards mamma som var känd för sitt humör, men han log mot oss som glada pappor gör. Ja, grabbar, vad vore livet utan kvinnor? Tänk vad tråkigt om de inte fanns. Dessa lockande magiska kvinnor, och vem skulle man bjuda på dans om kvinnor inte fanns? Så gick det några år och pojkar började bli män, och vi bytte våra cyklar mot moped. Och inte visste vi något om den stora kärleken, men vi anar livets stora hemlighet. Och flickorna vi aldrig hade brytt oss om förut, var plötsligt allt vi brydde oss om nu. Ja, grabbar, vad vore livet utan kvinnor? Tänk vad tråkigt om de inte fanns. Nästa hemliga spännande kvinnor, och vem skulle man bjuda på dans om kvinnor inte fanns? Så småningom så mötte jag den stora kärleken, hon kom och sen försvann hon ur mitt liv. Så om du möter lyckan ska du hålla fast vid den, och så fungerar livets lotteri. Ja, grabbar, vad vore livet utan kvinnor? Tänk vad tråkigt om de inte fanns. Dessa ljuva förtjusande kvinnor, kvinnor inte fanns. Om kvinnor.